specialkombinerad musik. All for you av Sebastian Damiani. Väldigt populär här i Skandinavien uppenbarligen. Och den regerande världsmästaren gör en groda, Lotta. Ja, och där tappar han minus 4 poäng minst. För det är ju så, när han verkligen gör sina hopp så får han ju massa plus utav domarna. Ju. För de är ju vanliga fall fina. Men en underbar kombination i början. Ruska på huvudet lite grann, ja. Och han behöver ju sätta sina hopp, för att han har inte riktigt lika mycket sammanbindande steg som de här andra åkarna som har åkt, både Battle och Ware. Och även Thomas Werner, måste jag säga. Här ser vi kombinationen. 4 varv, jättefin kombination i det här. Och 3 varv. Bra flyt. In och ut. Och så trippel axel. Inte riktigt den höjden som man ibland har sett honom, men han står. Och så då lotsen. Långsamt ut skulle jag vilja säga, med fribenet i landningen där.
Det blir tufft. Ja, det blir ingen toppplacering. Han kanske får finna sig i att vara... Vi får inte glömma att han får väldigt mycket poäng för sin kombination. Så där kommer han ju plocka in en hel del. Ja, det var den en... Nej, vi har haft en tidigare kvadruppel. Nej, den var inte godkänd. Nej, just det. Så där har vi Thomas Werner som nu har gjort sin. Brian är den enda som har gjort kvadruppel, trippel. Det ser som att de flörtar med varann, Thomas och Brian där. Kul. Vänta bara tills imorgon. Det är bra klipp av producenten Bosse Lindqvist. Oh. Härligt. Kom igen, ner. Underbart. Först ska Brian få den tekniska poängen. Den tekniska poängen, tack. För tekniken. 41-14. Takahashi hade 41-15. För presentationen 38-61. Takahashi 39-25. Och Brian får inte 80. Han får 70. Minus 2 får han avdrag för. Det kan man undra vad det var för. 77-75. Fallet såklart och tiden.